Proffsdansaren Jasmine Takacs har under årens lopp kommit att bli en tittarfavorit i Let's Dance. Hon har tävlat framgångsrikt med kändisdeltagare som friidrottsstjärnan Michel Tornéus och inte minst äventyraren och föreläsaren Aron Andersson. Under 2022 gjorde duon succé och skrev historia. De dansade sig ändå in i tittarnas hjärtan och gick hela vägen till kvartsfinal. Det var också första gången någonsin som tv-tittarna i Sverige fick se ett par dansa med rullstol i Let's Dance. I den senaste säsongen fick tittarna se när Jasmine tävlade tillsammans med komikern och radioprofilen Kodjo Akolor. Utanför Let's Dance-bubblan är Takacs sedan många år en framgångsrik, professionell dansare med världen som arbetsplats. Nu står det klart att Jasmine ska dansa inför publik i Sverige igen, tillsammans med en gammal bekant från Let's Dance. Aron Andersson och Takacs gör nämligen gemensam sak igen, och återförenas på dansgolvet. Jag ska dansa igen. Älskar verkligen detta minne från när jag och Jasmine dansade till minne av Saga på Let's Dance. Den 4 mars på kvällen kommer jag dansa igen. Ska bli så kul att vara med på show tillsammans med några av de grymma proffsen från Let's Dance, skriver Aron på Instagram och berättar att dansen kommer att bli av på Södra Teatern i Stockholm inför publik. Vore så kul om ni ville komma. Även Jasmine ser fram emot återföreningen med Aron på dansgolvet. Så kul att få ha med dig i showen och att vi ska dansa igen, skriver hon i ett svar på Instagram. Thank you.